Mitt tips till vita personer som vill vara, som det heter, allierade i den här kampen. Börja med att, som man säger, check your privilege. Alltså äg din vithet till att börja med och sluta med den här färgblinda. Ungdomsrörelsen ska vara en arena fri från rasism. Men för att driva ner rasistiska hinder så måste vi lära oss känna igen dem. I den här serien så djupdyker vi i hur olika former av rasismer ser ut. Och i det här avsnittet fokuserar vi på afrofobi, eller antisvart rasism som det också kallas. Till vår hjälp så har vi med oss Kitimba Sabuni. Han är ordförande och talesperson för Afrosvenskarnas riksorganisation. När vi pratar om den här formen av rasism så finns det ju två begrepp som brukar nämnas. Och då är det ju antisvart rasism och afrofobi. Vad är skillnaden mellan det? Jag är ju med i Afrosvenskan och vi var ju med och lanserade det här begreppet afrofobi. För vi menar att det vid den tiden inte fanns något sätt att uttrycka den specifika rasism som drabbar svarta. Och när man inte har ett ord för en verklighet så är det som att den verkligheten inte finns. Och vi behövde det. Och då slogs vi av att afrofobi skulle funka. Det sitter väl i munnen och det spred sig. Mm. Sen finns det de som tycker att fobi, det är inte rätt ord för det. För det handlar inte om någon slags rädsla, skräck eller rädsla. Och tycker då att kanske antisvart rasism är bättre uttryck för att det finns hat i grund och botten kopplat till det här. Och olika praktiker som verkligen vill liksom göra det svårt att förstöra för svarta personer. Men med det sagt återigen. Det är ju så här att när man tar ett ord och skapar någonting nytt av två olika ord, en sammansättning, då skapar man betydelsen själv i någon mening. Så, du har på dig glasögon. Vi vet vad glas är och vi vet vad ögon är, men glasögon är inte riktigt samma sak. Det är liksom slipade glas på skalmar som man använder för att se med. Det är inte samma sak som ett glasöga. Så hur kan vi då förstå afrofobi? Vad är det för någonting? Afrofobi, det är olika processer som leder till att svarta människor får mindre makt, rättigheter, resurser, möjligheter än andra. Så det är alltså en mekanism för att fördela resurser. Mm. Så att de hamnar i händerna på andra än svarta människor. Och jag skulle också säga att det är alla praktiker, allt tänkande som finns där och kan legitimera att det blir på det här sättet. Och när jag säger allt tänkande, då menar jag verkligen allt tänkande. Det kan vara till exempel hat, men det kan också vara föreställningar om att vissa grupper av människor som svarta passar för vissa roller. Mm. Det kan också vara föreställningar om att hudfärg spelar väl ingen roll 2021. Det har vi väl kommit bortom. Mm. Det där är också sätt att tänka som gör att rasism som en mekanism för att fördela resurser ojämlikt kan fortsätta och fortgå. Så det ingår ganska mycket i det här om man har den analysen. Jag heter Aysato Svenungsson. Jag arbetar som jämlikhetskonsult på Make Equal och är också ordförande för den Göteborgsbaserade organisationen Afroinstitutionen. Ett exempel på det som jag gör i mitt arbete till vardags är att vi håller utbildningar och är strategiska rådgivare till organisationer och företag som vill arbeta mer med jämlikhet och inkludering. Antisvart rasism i praktiken kan se olika ut beroende på vilka vi är. Och där spelar det in vilket kön vi har, vilken klass vi tillhör, men också socioekonomisk bakgrund, geografi eller även kolorism. Och vi ser att det här ges uttryck på arbetsmarknaden, bostadsmarknaden, sjukvården, men också mötet mellan människor. Jag engagerar mig i frågor som rör antisvart rasism för rättvisa. Det handlar om att vi ska kunna delta i det här landet som vi bor i på lika villkor, precis som alla andra. Och jag gör det för mina syskon, jag gör det för min storebror som är 9 år äldre som har andra erfarenheter än jag. Men jag gör det också för min lillebror som är 26 år yngre än mig och så kommer leva ett helt annat liv än jag här i Sverige. Vad spelar historien för roll i liksom, hur afrofobi uttrycks idag? Mm. Om rasism inte tjänade något syfte för någon annat än att det drabbade vissa negativt så skulle det inte finnas. Det skulle vara som, jag vet inte, vita jeans eller något. Det skulle gå över efter en sommar. Mm. Men eftersom det fyller en funktion och den funktionen är att man ska till exempel kunna
exploatera människor på ett visst sätt, då blir det kvar. Men det betyder också att beroende på vad man har för behov av människor, det kan ju förändras över tiden, så kan de här idéerna om de människorna förändras. Så om vi tar som ett exempel, om man till att börja med behöver svarta människor som förslavad arbetskraft, då kanske man utvecklar idéer om dem som att de inte är så smarta, att de behöver ledning och att man genom att förslava dem gör dem en tjänst för att man civiliserar dem eller någonting. Va? Och sen så kanske man slutar med slaveri, okay? Av olika anledningar. Men man vill fortfarande dominera och diskriminera de här grupperna. Då kanske man börjar ha idéer om att de här människorna är väldigt brottsliga. Vi behöver hålla dem på avstånd, vi behöver kontrollera dem med hjälp av polismakt etc. Och då är det plötsligt nya föreställningar. Eller så kanske man behöver ha dem i någon slags... man tycker om att ha dem i någon slags underhållningsbransch. Och då är det plötsligt att det här är jovialiska, glada typer som passar för det här. Och vad det än är så pushar det vissa människor in i vissa roller och det sker på deras bekostnad. Det där kan förändras över tid. Jag vet inte riktigt hur bra jag hanterar antisvart rasism i vardagen. Jag arbetar med de här frågorna och försöker fokusera på rättvisa och hur man kan arbeta med det i organisationer. Men samtidigt så är det extremt uttröttande och någonting som också leder till minoritetsstress hos mig. Och vad jag försöker göra där är att vara i sammanhang med personer som har liknande erfarenheter och att fokuset där ska vara på att läka och hylla oss själva. Att kunna skapa positiva associationer och bred representation till vad svarthet kan vara och vad det är. Och vad spelar vithet för roll i det här? Och vad är ens vithet för någonting? Ja, vithet är en jätteviktig aspekt för att kunna förstå rasism överhuvudtaget. Om vi säger så här, rasism är en europeisk export, en europeiskt påhitt. Och innan rasism fanns så fanns inte ens den här kollektiva idén om svarta människor. Som att de är på ett visst sätt eller liknande, eller som någon man bemötte på ett specifikt sätt. Det kom till då. Och då började man då konstruera idéer om hur svarta människor är. Och jag pratade lite om det tidigare. Man associerade negativa saker med svarta. Mm. Men i samma veva så var man också i färd med att konstruera vithet som en identitet. Och vithet som en position som på något sätt hade rätt att sätta sig över andra människor och dominera och exploatera. Det här skedde samtidigt. Och jag skulle säga att eftersom svarta människor var de som påminde minst om vita utifrån hudfärg som var en central del av det här, så fick svarta människor bli raka motsatsen mot vita människor. Så svarthet blev en slags projektionsyta, en filmduk från vilken man kunde konstruera vithet. Så om svarta var lata och dumma så var vita smarta och företagsamma. Om svarta var fula så var vita vackra. Och det är någonting speciellt för just afrofobi och den rasism som drabbar svarta. Att man liksom är den absoluta motsatsen till det som då är upphöjt och premierat. Och sen måste man också prata om, förstå en annan sak med vithet. Att när man väl har gjort det här projektet och man har skapat de här meningarna, då finns de och de leder till materiella verkligheter. Man kan ju se än idag att svarta människor och människor i Afrika och så vidare, de som har minst överallt i världen ofta i olika samhällen. Och då måste man ju som vit person, tycker jag, också äga sin vithet. Alltså äga, att vara vit har en betydelse. Och det är en privilegierad position i en hierarki. Och är man verkligen antirasistisk vill man montera ner de här vita privilegierna för att vi ska få ett jämlikt samhälle. Jag skulle säga att många vita svenskar har svårt att äga sin vithet och vill låtsas som att antirasism är detsamma som att säga så här: nej, jag bryr mig inte om vad folk har för hud för överhuvudtaget och jag ser mig själv som en människa bara, jag är varken vit eller det här eller det här. Och det är att inte ta ansvar. Alltså föreställ dig om jag skulle säga: ja, jag tycker ju att jämställdhet är bra och därför så går jag inte med på idén att jag skulle vara man. Jag ser mig som en människa bara. Alltså då tar jag inte ansvar för de privilegier som följer med att vara man. Jag tar inte ansvar för att jag uttrycker min könsidentitet på ett könsbekräftande sätt som liksom sammanfaller med hur jag ser ut och andra uppfattar mig. Och att det finns mycket privilegier i det. Jag låtsas inte om det, jag tar inte ansvar för det. Och det är vad man gör när man försöker vara färgblind. Så mitt tips till vita personer som vill vara, som det heter, allierade i den här kampen. Börja med att, som man säger, check your privilege. Alltså äg din vithet till att börja med och sluta med det här färgblinda.
Personer som inte själva utsätts för antisvart rasism eller organisationer och företag behöver ju inkorporera den antisvarta rasismen i deras dagliga verksamheter. Det är inte någonting som ska vara ett tillägg till antidiskrimineringsarbetet, utan det behöver genomsyra verksamhetens alla områden. Och det är allting från kompetensbaserade rekryteringsprocesser till arbetsmiljöfrågor, till vilka kommunikationsinsatser som man gör och varför. Det handlar om att skapa tryggare arbetsplatser där fler personer kan komma till sin fulla potential. Och när det kommer till föreställningar om svarta, vad skulle du säga idag utmärker sig på just den strukturella nivån? Jag tror att föreställningarna kan ganska bra förstås genom att titta materiellt sett vad som händer i svarta människors liv. Mm. Jag tror att svarta personer hör till dem som är allra mest eftersatta på svenska arbetsmarknad. Alltså om vi tittar på hur det går för oss. En svart person som är född i Sverige och har en 3-årig högskoleutbildning. Om man jämför den med en vit person så har den vita personen i genomsnitt 50% högre bruttolön. Mm. Och det är inte för att man sitter på samma arbetsplats och har samma utbildningsbakgrund och har liksom 50% lönegap mellan sig. Mm. Men om du är svart så är du oftare arbetslös. Du är oftare överkvalificerad för de jobb du har. Du jobbar generellt i sektorer med lägre lön och du blir mycket mer sällan chef. Att en vit person med den utbildningsbakgrunden är chef är 500% mer sannolikt än en svart person. Så det händer någonting på en arbetsmarknad. Man behöver ha svarta i en viss roll på vår arbetsmarknad. Sen finns det också den här rollen, föreställningar om, jag vet inte hur man kan hålla på, hur långt man kan hålla på med en svarta som kroppsliga. Förstår du? Som duktiga idrottsmän, men kanske inte några större tänkare, idrottsmän och idrottskvinnor då. Mm. De ska fylla den rollen. Och ni vet, stereotyper har ju den här förmågan också att de är självuppfyllande. För att om du inte hittar några andra arenor att ta dig fram på, du har inga andra möjligheter än till exempel genom idrott som är ändå en ganska diskriminerar mindre än mycket annat om du är duktig. Ja, men det är klart att du kommer satsa på det och inte på andra saker. Alltså om vi bara tänker så här. Om du är en svart person så är sannolikheten mycket, mycket större att du bor i ett så kallat utsatt område. Mm. Sannolikheten är mycket större att du går i skolor som ger sämre skolresultat. Sannolikheten är mycket, mycket större att du utsätts för diskriminering i rekryteringsprocesser. Mm. Sannolikheten är mycket, mycket större att du blir, att du får överdriven uppmärksamhet från sig, uniformerad personal, poliser och väktare riskerar saker som att kunna bli misshandlad till och med. Sannolikheten är större att du behandlas sämre av rättsväsendet. Vet du vad? Sannolikheten är större att du dör tidigare som en effekt av att du är svart och har sämre hälsa. Och så ska det inte vara. Alltså man tänker ur rättighetssynpunkt. Och Sverige har ju skrivit under internationella konventioner om att skydda mänskliga rättigheter. Och dit hör till exempel rasdiskrimineringskonventionen som FN har tagit fram, som Sverige ratificerade, som det heter, 1966 tror jag det var. Och det betyder att vi ska se till så att på gruppnivå ska det inte finnas skillnader mellan människor och svenskar utifrån hudfärg, etnicitet, ras, hur det går för oss i de här avseendena. Och de skillnaderna är ju stora och jag tror till och med att de är växande. Och värst av allt, det är inte ens någonting som vi följer upp i Sverige, att se, oj nu växer de, hur gör vi någonting åt det här, utan det lämnar vi åt slumpen. Och det är ett sätt som vi inte lever upp till de här kraven. Finns det då någon skillnad mellan hur afrofobi uttrycker sig mot vuxna jämfört med barn? Men om vi ska fokusera lite på unga så tycker jag att det är väldigt intressant hur dåligt till exempel skolan och många i vuxenvärlden är på att hjälpa unga svarta personer i deras utveckling. För när man växer upp som svart så kommer man ganska tidigt att upptäcka, man får olika, vad jag kallar, rasliga meddelanden hela tiden i sin omgivning. Och man brukar säga att barn redan från en så tidig ålder som 4 till 8 år har tagit in attityder och åsikter om svarta personer som är negativa. Mm. Och det är alltså en förklaring, de här rasliga meddelandena. Ja, precis. Ja. Precis. Så, jag menar, ett sätt som man får rasliga meddelanden är att man aldrig är med i bilden. Mm. Jag menar, i Stockholmsregionen, vi kanske talar om 6%, 7-8% barn är svarta. Kanske mer till och med. Men om du vill hitta en barnbok där det finns svarta barn, om du går in på någon, för vet jag, någon bokhandel,
så är det större chans att du hittar barnböcker med djur som figurer som det handlar om än svarta barn. Så du ser aldrig dig själv. Du kan aldrig vara den här prinsessan eller prinsen eller den här hjälten eller vad det nu kan vara. Och det här fortsätter uppåt i livet. Och om du går in i en typisk skola idag, så var det i alla fall när jag gick i skolan, så kommer du se att svarta ungdomar söker sig till andra svarta ungdomar. Och det är klart att vita ungdomar också håller sig till vita ungdomar och så vidare. Mm. Men det pratar man mindre om. Och det här brukar ibland en del tycka, men vad konstigt, varför håller de på så här? Varför segregerar de sig? Men alltså, varför man väl gör det, det är för att ju äldre man blir, desto mer medveten blir man om sin rasliga identitet. För att andra bemöter dig som en slags raslig varelse. Som kanske du är en ung svart kille, så kanske du märker att folk börjar liksom tycka att du verkar lite farlig, associera dig med kriminalitet, kanske poliser tittar lite extra på dig, butikskonsulenter och så vidare. Och andra saker kanske händer på lite andra sätt, svarta tjejer. Men helt klart så gör man den här erfarenheten. Men om du vill prata med vuxna i skolan om det här, så kommer de säga, nej men håll inte på med sånt där, vi tänker inte så, vi är inte på det sättet. Och hjälper inte det att processa det här? Mm. Och när man söker sig till andra som har samma erfarenhet, det finns ju en trygghet i det, man kan bekräfta varandra och man kan få höra, ja men det här är ingenting som sitter bara i huvudet på dig, det här händer faktiskt, rasism finns. Samtidigt som du har att göra med vuxna som låtsas som ingenting, och för att de tycker det är obehagligt att prata om frågor som rör rasism. Jag tror att för svarta människor så är det så konkret, för vi befinner oss längst från vithetsnormen, så vi lever den här verkligheten så konkret. Medan människor då som befinner sig innanför normen, och det gör ju många lärare är vita och många lärare framförallt inte svarta i alla fall, de förstår inte den här verkligheten och de försöker inte förstå den. Och jag menar att det borde vara en uppgift för skolan och vuxna människor att faktiskt försöka förstå den, så de kan bidra till att hjälpa unga svarta människor att utveckla en positiv raslig identitet. Det finns ett begrepp som kallas stereotyphot. Att man, om man tillhör en grupp som utsätts för olika negativa stereotyper, att man alltid är oroad för att man på något sätt ska uppfylla den stereotypen i andras medvetande. Mm. Så säg att det finns en stereotyp att svarta är lata och kriminella och inte så smarta. Då måste man hela tiden visa extra på hur duktig man är. Överkompensera. Hur rent man talar. Att överkompensera. Att hela tiden försöka vara bäst. Och det finns en otrolig stress i det också. Mm. Men det är också ett sätt som man hela tiden går runt och är medveten. Minoritetsstress är den stress eller oro som kan upplevas av personer som är i nedvärderade eller marginaliserade minoritetsgrupper. Och det är en kronisk stress, det är en ihållande stress som inte går över, utan det är någonting som finns närvarande i alla rum som vi kommer in i. Det kan till exempel vara att vi har en oro eller en stress att vi kommer möta negativa föreställningar baserat på exempelvis vår hudfärg. Vi är väldigt vana i Sverige att för att liksom uppnå en förändring, vi har en lång historia av folkrörelser och så vidare, att vi organiserar oss för att skapa förändringar. Mm. Men vad spelar just organiseringen för roll i att bekämpa afrofobi? Jag tror att organiseringen spelar en enorm roll. Och jag ska också säga att jag tycker att när man som jag är en person som organiserar sig, så är man i stor utsträckning en optimist. Man tror att man kan förändra saker, man tror att man kan göra saker bättre. Det är inte en slags här negativ syn på världen, det är bara rasist, det är bara elände, jag är bara ledsen och deppig. Mm. Utan man tror att det här är något som man kan förändra till det bättre. Och jag tror att hade det inte varit för till exempel afrosvensk organisering, men också annan svart organisering som har skett i Sverige de här senaste åren, så hade vi inte kommit så långt. Vi hade inte pratat om afrofobi, kan jag säga. Det hade inte antagits av staten som ett politikområde att man ska bekämpa afrofobi. Det har nämnts till exempel av en statsminister i en regeringsförklaring. Den här regeringen bekämpar afrofobi. Vi har en helt annan samhällsdiskussion om det här. Olika institutioner försöker nu prata om hur man ska adressera afrofobi, antisvart rasism mot svarta och så vidare. Och det tror jag är något som har skett och vi har pushat för det. Unga som vill organisera sig mot afrofobi eller antisvart rasism, så ska man ju komma ihåg att man inte är först i historien med att kämpa mot det här. Utan det här är ju en kamp som har pågått de senaste 500 åren sedan afrofobi kom till för att legitimera transatlantisk slavhandel. Och motstånd har gjorts i alla tider. Och då kan man ju titta lite nära historien. Vad är det som har hänt till exempel i medborgarrättsrörelsen i USA? Hur man organiserar sig? Man gör det på egna premisser. Människor kommer samman och tycker någonting är viktigt. Kämpa för det. Ännu närmare tiden till exempel Black Lives Matter-rörelsen. Som består av relativt unga personer som går ut och gör liksom anspråk på gator och torg och pratar om att
svarta liv betyder någonting och att politik och sånt måste förändras. Man behöver liksom inte vänta på någon annan för att organisera sig kring någonting. Ordna en demo där du bor. Ordna en studiecirkel. Träffas med andra. Det är så organiseringen kommer till, och när fler och fler följer samma exempel så kommer man till slut att kunna göra skillnad. Så att det är någonting jag tycker man ska titta på. Titta historiskt vad andra har gjort och försök följa de exemplen. Jag tänker att om man då är en organiserad ung person i någon av LSUs medlemsorganisationer, vad är det man som individ behöver, hur liksom får man till det här långsiktiga? För att vi har en tendens att i civilsamhället jobba väldigt projektbaserat. Nu är det här till exempel ett projekt, vit icke vit. Så att det är liksom mycket tomtebloss. Mm. Hur jobbar man för att få en långsiktighet i just att bekämpa afrofobi? Mm. Nej, men jag tror att organiseringen i sig har ju en strävan mot långsiktighet. Att träffa politiker, att försöka påverka för att saker ska förändras på sikt. Att saker ska kunna bli politikområden. Att man förändrar språkbruk. Jag tror det är jätteviktigt att vi har kommit till en punkt där man börjar prata om afrosvenska till exempel som en kategori. Det har inte liksom funnits tidigare. Nu tar politiker det i sin mun. Och då kan det ändå bli till sig politikområden, någonting som permanentas och så vidare. Man brukar prata om att saker institutionaliseras, att det sätter sig i etablerade praktiker, rutiner och sätt som man utvärderar saker. Det är det man vill nå fram till. Men jag tror att organisering påverkar det på sikt. Alltså. Är det så att du själv utsätts för antisvart rasism, så vill jag ge dig en stor kram. Jag vill säga att vi är massa som backar dig. Det finns massa kärlek till dig och vi är en stor grupp. Försök att skapa positiva associationer till vad din svarthet innebär och förstå att den svartheten är bred. Det finns många olika varianter och det är inte en monolit. Det jag menar med att det inte är en monolit är att det tas uttryck på många olika sätt. Och vi är i en spännande tid nu i Sverige där vi också bygger vad svarthet är och kan vara. Det är inte, vi vill frångå de idéer och de föreställningar som finns kopplat till den liksom föråldrade rasbeskrivningen om svarthet. Vi är massa delar. Vi är konstnärer, vi är akademiker, vi är allt möjligt. Och det vill jag att du ska hitta hos dig själv, vad du vill vara.